Det är väl att det är så utbrett i Malmö med den här typen av konkurrensnedvridningar från kommunens sida i förhållande till det privata näringslivet. Ja, särskilt de väldigt storrisksatsningarna man har planerat att göra. Som bowlinghall eller man börjar titta på eget byggbolag. Och att det verkligen inte har funnits en enda konsekvensanalys vad det här skulle kosta skattebetalarna. Ta fram en policy som gäller över tid. Varje gång man ska gå ut på en marknad så följer man den policyn med en ordentlig dialog och en konsekvensanalys. Sen efter det, då kan man fatta sitt politiska beslut.